Vi brinner för entreprenörskap och vi ser Serendipity Challenge som en utmärkt plattform för de här entreprenörerna att träffas, utvecklas, nätverka, men framförallt kanske inspirera andra. Vi på Nordea försöker ju hjälpa startups på väldigt många olika sätt. Vi har ju en förmån att träffa tusentals kunder varje vecka. Den informationen vi får in från de alla olika mötena i hela landet varje dag samlar vi upp och försöker bidra med till dem som har en ny idé, en ny tanke, någonting nytt som ska lansera på marknaden. De här startup-företagen och tillväxtföretagen är så viktiga för Sverige för de här starka drivkrafter som för samhället framåt och även skapar jobb, välfärd och är morgondagens storbolag. Det jag ser fram emot är att möta den energin. På Tech-arenan var jag där förra året och det var fantastiskt att vara där. Man vill inte gå därifrån. Det händer så mycket, det är så spännande människor och det är så många häftiga interaktioner. Den här tävlingen är för oss en tävling som hyllar och främjar entreprenörskap. Och det är just därför som vi är med som huvudpartners.